Jajamän, första träningsmatchen då i Bern Arena. AIK kom på besök och åker hem en torsk 4-2. Örebro Hockey levererar direkt, Johan. Ja, det är bara första matchen, men det är alltid kul att vinna. Och skönt när vi är ett helt nytt lag med många nya spelare och kunna visa att vi kan vända ett underläge också och kriga oss till kapp. Och det känns som vi orkade mycket under matchen och ja, vann rättvist i slut tycker jag ändå. Så det var skönt. Vad sa ni till varandra innan matchen? Vad skulle ni tänka på? Vi sa att vi skulle tänka på grunderna vi har gått igenom och försöka spela det spelet vi vill spela. Men samtidigt sa vi att det är första matchen, det är mycket som inte kommer stämma. Men vi skulle gå in med en jäkla inlevelse och vilja och ha kul där ute. Och sen få liksom, men ändå med lite förstånd och eftertanke. Så att, jag tycker det blir bra på båda sätt. Du är i yppersta målform nu. Två baljer blev det. Ja, vad ska man säga. Det är bara första matchen. Men det är alltid kul att göra mål. Speciellt som målskytt så älskar man att göra mål. Och det skadar aldrig självförtroendet. Så att, det är inget att klaga på. Det är kul. Vad säger du om målen då? Ja, jag vet inte. Första målet är jag faktiskt jäkligt nöjd med. Jag tror inte jag har gjort något sånt. Det var ganska snyggt för att vara med. Jag brukar slå in lite returer och göra dem lite enklare. Men jag fick på en bra fint på backen där och kom fri. Då fintade målvakten och la in den. Så jag vet inte, det var en skön känsla i alla fall. Och andra målet, då visar att du är duktig på samba eller någon form av dans. Vad hände? Nej, jag vet inte. Det var en skön känsla att få en slumppuck lite så där framför mål helt själv. Och sen fick jag till en bra dragning på målvakten och fick in den bakom honom. Så det är skönt att göra mål. Och ny säsong, man är laddad och vill visa sig från sin bästa sida liksom med förlaget och nya tränare och allt sådär. Så det är klart det är kul. Så man blev glad helt enkelt. Du är seger då, första träningsmatchen. Hur viktigt är det för gruppen, för laget? Det är så himla svårt att säga, men alltså, det skadar ju inte såklart. Det är klart det är mycket bättre att vinna än att förlora, men det är fortfarande träningsmatcher och det är när serien börjar det är viktiga. Liksom. Det poängen börjar räknas, men jag tar helt klart en seger än en förlust. Och som jag sa, vi har många nya spelare, vi måste spela ihop oss och bli ett nytt lag. Så det är skönt att vinna. Måste fråga om skägget också. Är det Kåber? Ja, det är många som frågar, men jag sa det. Det blir bara patetiskt om jag ska försöka härma Kåber, så jag får nog ta bort det snart. Det är svårt att komma upp i hans klass, men samtidigt, det gick ju bra idag, så jag får fortsätta ett tag till. Får se när det är dags att ta bort det.